Vi måste prata om den förbannade kortsiktigheten, där vi skjuter viktiga beslut på framtiden och lämnar ansvaret till våra barn och deras barn. Vi måste också tala om den moraliska krisen som har att göra med hur vi behandlar varandra som människor. Ta bara flyktingströmmarna i världen, allt för lite pengar för att ens ge alla de som har flytt en hygglig ett hyggligt liv i lägren, för att inte tala om hur vi behandlar folk vid gränserna. Och vi måste tala om de ökande klyftorna i samhället, eller i samhällena runt omkring oss, som ytterst leder till att tilliten i samhället går ner. Och då har vi ännu svårare att tackla de långsiktiga frågorna. Så det är en blandning av frågor. Kortsiktighet, moralisk kris, kortsikt, långsikt, hur vi behandlar varandra.